Det ska sitta där introt, för introt. Absolut. Det är det här som kan vara det här. Ja, just det, just det. Välkomna till ännu ett avsnitt av Frysen Live. Ett program som inte är live, men det baseras i en studio. Så det betyder att jag kan inte ta tillbaka vad jag säger. I kvällens program ska vi kolla på den nya leverantören Black Ops från Frankrike. Som är så hemliga att ingen ens vet vad de sysslar med. Vi kommer också ha en snabb titt på produkterna som vi har fått hem i senaste leveransen. Samt att vi kommer ha en tech corner där vi visar lite snabbt om lipobatterier. Vi kommer också ha kvällens utmaning mellan mig och Johannes. Men vi börjar kvällen med det nya introt. Varsågoda! Med veckans Airsoft-nyheter. Vad som har hänt i Airsoft-världen den här veckan? Vi hade Erik från Black Ops på besök. Black Ops? Ja, Black Ops. Black Ops. Då undrar ni vad det är för någonting. Black Ops är alltså ett nytt bolag som är baserat i Frankrike. Och Black Ops stora passion är att skapa extrema nya bössor. De har börjat med att ta fram en produktion av AK-modeller och M4-modeller kallat Delta och AKM-13. Det som är så speciellt med de här bössorna är att de är så fin finish på. De är alltså extremt... BO tar ju alltså det bästa av det bästa och sätter ihop det till en enda produkt. De köper den här delen här, de köper den här delen här. Och till slut så blir det en väldigt, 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 ja du förstår, väldigt ja. Fin produkt. Ja, absolut. När han var här så berättade han massa nyheter. Han berättade om sina resor han har gjort för att komma till den erfarenheten han har om Airsoft-vapen. När vi var på krogen så berättade han... vi säger ingenting om det. När vi åker på restaurang, gott folk. Nej, men skämt åsido. Erik då, som är drivare, co-founder eller founder of the company. Han har haft en verksamhet ungefär 20 år både i airsoft-industrin och i vapenindustrin och luftvapenindustrin. Ja. Han har kontakter över hela jordklotet, han har jobbat överallt. Senast vi träffade honom var i Nürnberg. 2012, när vi var på IVA-mässan. Ja, just det. Då gled han fram som ett stort ponduslejon i sin kostym och berättade: så här små pojkar, så här ska ni göra för att driva business. Drog sina historier som, ja, allt från himmel till jord. Och idag, eller alltså inte idag, men jo, idag så har han startat ett eget bolag då som heter Black Ops. Tanken för Black Ops är att de ska skapa något helt unikt på marknaden. De ska ta fram egna växellådor som ingen någonsin har sett tidigare. Det kommer vara... Han lovade just när han var här nu att de har något nytt på gång. Han berättade inte vad... Hur? Han berättar bara att det kommer revolutionera airsoften. Ja. Det kommer vara interna prylar. Vi räknar med gearbox. Det kan inte vara en motor liksom. Ni kan tänka er, när vi var på restaurangen och försökte då få ut så mycket information av Erik som möjligt, så sa jag bara top secret. Och det är lite det som skapar stämpeln med Black Ops. Alltså det blir inte bättre. Black Ops kommer alltså göra, för det mesta kommer de ha serier om 100 bussar. De har alltså mål på att ha runt 100 butiker i världen som säljer deras prylar, vilket betyder att 100 bössor, mina vänner. 100. Det är inte ens säkert att vi då som återförsäljare kommer kunna få en bössa. Utan vi kommer bara få bössor från vissa serier. Och så kommer de producera 8. De räknar med max 8. Max 8 förra året, serier. Eller detta året då, så har de släppt 2 modeller. Det är då AK:n som vi ser bakom oss. Det är en AKM som är tillverkat i trä och stål. Här kan vi också typ lägga en ruta med en bild på Delta-modellen. Alltså en M4 med en HK416 upper. Så de har satt dit och den är åldrad, den är custom-målad. Alla är unika, olika, med samma tema då. Det är just det som är så unikt där med Black Ops, att de kör unika serienummer, det kör ju många i sig. Men de här är alltså handmade, stansade för hand. Krunk, krunk. Medans
Loggorna brukar ju också vara stämplade från många fabriker. Då får man de här slöa kanterna som jag pratat om tidigare som är så jäkla fult. Men här så har de en lasergravyr som skär flertal gånger. Och sen är de handmålade i då Delta-loggen och såna här saker. Vi har känt på 1911. 1911, vi har känt... också bild på 1911 kommer nu. Bam. Vi har känt på Delta-modellen, men vi har inte tyvärr sett den nya AK:n. Det de gör då alltså, det är att de tar en bössa. Köper in de delarna de kan från världens bästa tillverkare. Vilka de är, också en hemlighet från Black Ops. Ännu mer spännande. De väljer ju bara det de tycker bäst. För det bästa är det bästa och bäst liksom. Best of the best, best sir. Så heter det på ryska. Jo, som vi kan se då på bössan bakom oss så är det då riktigt trä, riktigt stål och det är bakelitgrepp, eller en kopia av bakelit, för bakelit är ju snorligt och det är dyrare än diamanter baklänges. Så det vet vi hur dyrt det är. Och de har också då fått... Här kan man nästan se att de har blonerat till den här eldat med någon tändare eller någonting. För du ser den här värmevågsskillnaden som blir där, vet du, gula till blå till vita. Som blir när man skjuter med den. Hela kroppen blir varm när du skjuter med den. Och sen så när du kyler ner i regn och så blir det ju skiftningar med smörjolja och allt som lämnar färg. Så när vi sa till Erik, liksom så här, Erik The Lion som vi kallar honom, ponusmannen. Liksom, hur gör du liksom för in de här fina slitageprylarna? Liksom? Då sa han bara. Top secret boys, top secret. Och det är lite den känslan vi vill ha liksom. Vi vill ha någonting som ingen annan kan få tag i. Vi kunna erbjuda er som kunder det hela tiden, att kunna ge liksom något unikt. Men ni kan bara få tag i ett exemplar liksom någonsin. Och sen så kommer de aldrig mer tillverka den här bössan, utan det kommer komma en helt ny som marknaden inte har sett. Det är coolt. Ja, så vi kommer ju säga mer om BO från dag till dag, från vecka till vecka. Ju mer info vi får om BO. Och så fort vi får tag på en produkt kommer det finnas i webbshoppen att köpa. Ni kommer få all info. Det kommer vara grymt för de få människorna i Sverige som kommer få tag på en BO. Så att om vi säger så här, snittet att få en bössa i Sverige, alltså säg att om vi har tur, då kommer det kanske komma mellan 1-3 gevär av en uppser, alltså av en upplaga till Sverige. Och vi kanske får tag i 1 eller 2 av dem. Och är det så, då gäller det att vara snabb som fan på tut i luren eller mejlet eller rymdfärjan eller ballongfärden hit. Beställa och boka upp en och köpa en, för att de kommer aldrig mer gå få tag i, för de är så specialutgåvor. Jag tänker också snabbt visa på den här lilla fina saken vi fick här. Här kan ni också se den nyaste modellen av Glock 19 som kommer komma. Och här ser ni då att de har ju klippt bort de här fingerklorna. De har skurit ner dem för att få den trycket. Och sen så har de också då brännmärkt sina pistoler, alltså med typ som en lödkoll fast i många stift, så att de får det här fina greppet. Varför så Stark Arms där är för att de har ett samarbete då med VFC som bygger pistolbotten i grunden. Och sen då så går de in och gör alla sina coola förbättringar som slipar mantlar, förbättrar sikten, ändrar trycket på avtryckaren. Det är ju så här också att, alltså ni tror att när man tar tag i en produkt och bara, ja men vi kör VFC-kroppen. Nej, nej. Black Ops, de går in för finare avtryckare så att det är liksom perfekta trycket, så allting är så här minimalt, perfektionistiskt, underbart och bäst. Vad de kallar det, Black Ops. Yes! Ska vi gå vidare? Jajamän! Ja. Vi ska också prata om lite nya produkter som har kommit in i butiken. Ska jag visa lite nytt? Ja, det kommer ju in hela tiden nya produkter till vår butik, det vet ni ju, vi får ju ständigt leveranser. Och det är ju alltid svårt att säga att visa allting, det vill vi gärna göra. Men i kvällens program har vi valt att visa... Ja, vi kan börja enkelt med magen. För dig som behöver köpa magasin till ett bra pris. Så kan man köpa 10-pack. De här 10-packen är gjorda i plast. De håller alltså inte samma fina kvalitet som ett plåtmag gör. Fördelen, du får 10 stycken för 399 kronor. Alltså 39 spänn magget. Ja, det här kan man säga att bär med skit på sig. Ja, om man tappar bort det i skogen så behöver man inte gråta. För du får inte ens en pizza för de här pengarna idag. Ett vanligt mag då, för er som är nya airsoften, kostar ungefär 189 spänn för ett vanligt standardmag. Då är det i och för sig metall. Fördelen med ett standardmag är att de konstant matar. Alltså, ett high-cap-magasin som man ofta får med till världen när man köper dem. Häller man i kul i toppen, sen skruvar man på ratten här för att spänna fjärden och matar upp kulan igen till geväret. I de här fallen när det är ett standardmagasin så tar man sin snabbladdare och pumpar ner kulor så att kulan går ner som ett U så här och lägger sig. Och då är det fjärden som ger ett mottryck tillbaka och matar tillbaka kulorna. Detta gör då att man får en snabbare matning, pålitligare matning, samt att den här wind-up wheel som sitter i botten blir inte utslitet, utan den här funkar bra. Och istället för att lägga 189 spänn gånger 8 mag som man absolut vill ha, för man ska ju skjuta Barry, stå inte göm dig, skjuta han ett antal gånger, då köper man gärna det här 10-packet för 399 spänn. Vi har haft dem i grått innan, nu har vi dem också i sandfärget. Jag förstår inte varför man har sandfärget i Sverige riktigt. Förstår du det? Jag vet varför. Jag vet verkligen varför. Aha. Ja, jag kan du förklara? Förklara. Nej, jag ska berätta det sen. Ja, okej. Okay. Ja. det var magget.
Magpuls, flippa upp sikten. Om du berättar lite mer om det här ska jag hämta ett magpuls, flippa upp sikten yes. också så ni vet hur det ser ut. På ett gevär så finns det någonting som heter iron sights. Vanliga sikten som sitter på geväret när det kommer. Sen då kan man köpa flip up sikten. Det är ett sikte som du kan vika ner om du sätter på ett optiskt sikte eller ett rörpunktssikte. Ett rörpunktssikte kanske är ett optiskt sikte för många, men i det här fallet kallar vi det här flip up sight, iron sight och optiska sikten. Så när du vill ha ett iron sight tillsammans med ett optiskt sikte så kan det vara svårt för att iron sighten kan vara i vägen för de optiska siktena. Då har man flip up sikten i det här fallet så man kan då vika för att få undan så att man har fri sikt genom man kan använda det. Får man ett skott i råttan som det kallas, att glaset går sönder, då slänger du hela ditt jävla sikte ut i skogen och så kör du bara fälla upp dina flip-up sights så är du med i matchen igen. Ja, och nackdelen med flip-up sights är ju till exempel som det här flip-up sightet från Magpul. Snyggt som det är, och kolla här nu så. Snyggt som det är. Så ett sånt här set med front- och baksikte kostar ungefär 1200 kronor. Och jag säger det igen. Jag vet i alla fall att jag inte tjänar så pass bra så att jag tycker jag kan köpa ett flip up sikte då som man ska ha som sekundärsikte ifall en mås skiter på linsen och du inte har en buttduk. De där, vad kostar de? Ja, som du har märkt det här fina prismärket här så det kostar 199 kronor för två stycken flip up sight. Ett front och ett rear. De tillverkas i plast. Det är ingen nackdel för du använder dem aldrig. Förutom om en mås skiter på din lins runt om på ett stuk. Ja. Eller om någon skjuter sönder en kula. Men däremot så är det någonting som gör din bössa mer komplett. Ja. Den ser lite mer kittad ut. Den ser färdig. Det ser inte ut som att det saknas någonting som sitter på riktiga sikten normalt sett. Utan... Men du saknar ju någonting. Mm. Huvudsaken är i alla fall att Magpuls-hakarna kommer också utgå från marknaden. Så ja, det är bra att ha dem här. Tack så mycket för det. Mm. Vi har också fått tillbaka Glockar från KVA. Glockarna från KVA är en ABS-stomme med en aluminiumslide och de är driftsäkrade, de som gör MP9-krisvektorn och så vidare som jag har pratat om tidigare. KVA bygger sjukt bra prylar. Sjukt bra. Då undrar ni, varför ska vi både ha V-glocken och KVA-glocken? Jag har bara ett bra svar. Vad är det? För vi kan. Och för att ni vill ha det. Vi får ofta höra det med vänner och tidigare som har köpt den här och vill ha fler eller vill ha fler mag eller vill ha en Glock 18 istället för en 17. Att de vill ha KVA-glocken även om V-glocken är ett jättebra alternativ. För att rent prestandamässigt så är de så likvärdiga så att ja, välj Saab eller Volvo. Det är bara som om du själv känner. Ja, det där blir en stor svensk fight. Det är ju en jäkligt alltså, dålig också jämfört med Saab. Var... Hur många hatbrev ska vi få? Ja, det är sant. Ja. Nej, men skämt åsido. KVA är lite svartare i lackningen. Som ni ser, den är mörkare. Den är också lite smalare i manteln, någon millimeter, vilket gör att den kan passa till exempel ett Blackhawk-hölster. Ursäkta lite mig. Lite bättre, ett CQC-hölster, som klick, jättefränt klick. Det funkar så här. För er som inte vet, Blackhawks CQC-hölster, köper man en vanlig original 17-glock-hölster så passar inte V-modellen. Man måste köpa en Glock 20-hölster till och med. Nej, 34. Nej, 2021 har vi köpt. Och det är för att 2021 har en större kaliber än vad 17 har. Och därför har de breddat greppet lite för manteln. Men den här kommer du kunna köra i fler hölster än vad du kan göra med VS-pistoler. Och den är lika driftsäker som dem. Och det låter lika gött och det är fullmetall på sliden och allt sådär va. Sjukt fin pistol som vi återhåller lager. Vi har också 19, 17, 18, 26, 27 från KVA. Så som ni förstår, vi tog in hela rangen som KVA har tillgänglig då. Bra utbud. Vi har extra mag. Vi har långa mag får vi in. Ja. Vi får in långa mag. Vi har korta mag, vi har mellanmag, vi har alla mag. Så det finns tillbehör. För er som gillar baka pizza och gillar läcka terrorist. Du ska ha en Ingram. Ingrammen är tillbaka i lager. Den har varit slut hos oss i ungefär 1,5-2 år. Och det beror inte på att vi slutade sälja den, utan det handlar om att vi kunde inte få tag i den längre. För att KVA hade svårt att distribuera till ASG för de skulle starta upp en egen sektion med distribution i Europa. Det gick sådär va? Det gick sådär va? De var en fabrik och fick för sig att okej, vi ska börja skeppa saker också. Istället för att skicka en container med en och samma bössa till Europa då, så skickar de ju typ en Ingram till den här butiken och tre till den andra. Det förstår ju vem som helst att det behövs typ 10 gånger mer man och det bara, det funkar inte. Så det, vi fick inga produkter överhuvudtaget. Nu är det tillbaks. 10 knådare gör inte en deg. Nej. Nej, så bara och en deg av 10 som har knådat vill i alla fall inte jag smaka på. Så därför har vi en Ingram här som är som en 2 bananlådor. De gillar vi. Amen. Yes. Vad har vi med? Vad är det här? Ja, 1911. Ja. Jag vill egentligen ha en 1911 i min setup. Helst en CO2 1911. Låmanen, den har jättemånga sett tidigare. Vi har sålt den hela året. Den har presterat som en gud. Gud? Och för ni som inte vet så har jag en Glock 19 själv. Glock 19 i tan. För våran setup är i tan. Som ni ser här uppe på Berry så spelar frysen i tan. Därför är jag skitglad.
För ASG har nu gjort en tan låna. Sand. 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 Sandfärgad låna. Vad ska du med sand till? Det är snyggt. Vill och framförallt, en, alltså den här vill... pickan är CO2-driven, kolla här. CO2-mag. Den är CO2-driven. Den har rail. Vill, den du har en, vill du ha en låda till den eller? Låda? Sandlåda. Jag tänkte liksom så här. Leka i sandlådan. Ja. Den har jättebra finish. Kicken i den är som inget annat jag någonsin har skjutit med. Den här är så jäkla rolig. Fast den är sand. Alltså... men den har svart grepp och det är så här mjukt och det är gummi. Det är precis som Pro Gripsen på, eller MEU-greppen menar jag. De är greppad gummi i sand. Ja. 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 Den här pickan vill ni ha. Det finns inget ställe någonsin där du har användning för en sandbössa i Sverige. En, ett land utan öken. Du, jag ska visa dig. Jag ska visa att den här pickan har sin funktion i Sverige. Välkomna tillbaka från Sandens Satan. Här står jag med något helt mer intressant än vad Johannes pratar om. Han kan ta sin 1911 och göra någonting vettigt med den. Gräv en 338 Sniper som är från Ares. Det är ASG som licensierar den och allting, men det är Ares som bygger den, as we know. Det som är så unikt med den här bössan är ju att den går bra från början. Det är en low range, eller vad ska man säga, alltså det är en mitt emellan produkt i prisfrågan. Den kostar 2299. Vi har haft den i webbshoppen ett tag och vi har sålt den i butiken som smör under sommaren. Det som vi har gjort nu tillsammans med ASG, det är att vi har förberett oss för en liten höstkampanj. Alla behöver ju en sniper även på hösten. Så därför har vi valt att utrusta den med bipod, camotapen hela vägen, siktet samt att vi skickar med fästringen också. Så alltså du får produkter värt 1000 kronor extra när du köper den här bössan just nu. Det här är alltså en specialutgåva som vi inte kommer ha allt för länge i lager. Utan det är först till kvarn som gäller. Ska jag berätta lite mer om bössan så är det en bolt action bössa. Som har ett plåtmagasin som ser ut så där. Det laddar du fram med en snabbladdare helt som vanligt. Bara pumpar det i kulorna och sen så upp med det i geväret igen. Och sedan för att kunna skjuta så drar man i sin lilla bolt på andra sidan så här. Det sägs att man kan skjuta en fiskmås som flyger baklänges. Det är lite som Top Gun, vet du, han ligger upp och ner och knackar på glaset till den irakiska milisen. Man gör sådär, man mantlar upp den, drar bak den och sen så drar man fram den. Och då är den laddad och farlig. Här har du din säkring, det behöver inte i det här fallet. Och sen så väljer du ett lätt tryck så smäller det. Ni hör vad tyst den är, va? Kikarsiktet tar man självklart av de fina kåporna så att man slipper ha det. Och här har du justerbar zoom på den här med till och med. Kolla här. Så det är från 4 gångers förstoring till och med 9 gångers förstoring genom att vrida på ringen sådär. Så det är ett sjukt nice sikte som är ställbart. Du får med hela kittet, vikbara stödben och allting. Den skjuter ungefär 70-80 meter långt. Där du faktiskt har då precision och kan träffa en gubbe som Johannes. Den har också vikbar kolv som ni ser. Man kan vika den genom att trycka på knappen. Man har också slingfäste både på den sidan och på andra sidan. Så är du höghänt eller vänsterhänt så funkar det på båda sätt. Svinbra bössa till ett svinbra pris. Nu är det kampanj med sniperkittet. Passa på att kolla in under webbkoppen också. Yes. Vi ska se vad Johannes håller på med. Robert sa, vad håller Johannes på med? Johannes håller på med MP9-an. Vi har äntligen fått tillbaka MP9-an i gott lager. Det har varit typ 10 år sedan sist vi hade MP9-an. I och vi har massor. Lager. Och nu har vi alla modeller. Alla färger och allt. Det finns så mycket MP9 så vi kan bygga ett berg av dem. Ja, och MP9-ans mag som många har efterlängtat också är också i lager. Vi har också ljuddämparen till den. Vi har självklart sikterna.
KVA lyckas alltså bygga då både MP9, Chris Vector och så vidare som vi tjatade om tidigare. Det är en bra bössa som aldrig slutar fungera. Det man ska tänka på däremot när man använder de här bössorna är vad då? Jo, skyddsglasögon. Det är korrekt. Samt att cocking leveln är faktiskt så här att de är... när man ska mantla upp själva geväret så måste man trycka ihop de här två plattorna för att man inte ska dra av hela bolten. Så om du kom hit med en avdragen bolt, då vet jag, då har du inte tryckt upp plattorna. Det är som att knipa med skinken ungefär. Ja. Jag provade faktiskt, kände när det var inte alls samma sak. Lutade bakåt, pojk. MP9, mina vänner. MP9. Det är den du ska ha. Den är skitrolig. Det här var nog inifrån studion. Hoppas ni har gillat det nu. Nu går vi vidare till Tech Corner. Yeah baby. Yeah. Yeah. Tech Corner. Vi får en slogan till Tech Corner. Tech Corner. Tech Corner. I dagens Tech Corner ska vi kolla på de senaste batterierna som kallas lipobatteri. Jag har några exempel framför mig och det finns två kategorier av lipobatteri. Det är 7 volt och det är 11 volt. 7 volt använder man mer till gevär som sportlandgevär, alltså enklare modeller. Medan 11 volten använder man till de här riktiga extrembössorna där man ska ha högst rate of fire och den bästa responsen på avtryckarna. De vanligaste frågorna vi får, vilket batteri ska jag använda till min bössa? Ja, då är det oftast 7 volten, för det är det vad de flesta kör med, det är de enklare bössorna. Medan några av er där ute, några lyckliga själar, ska köra 11 volten, för det är på det sista då va. Om vi kollar lite snabbt på batterierna jag lagt fram här nedan, så kan vi se, här ligger en 7 voltare. Och det finns också en 7 voltare i boxpack om man säger. Och här har vi en klassisk 11 voltare. Vad är det då som gör de här så unikt i förhållande till metallhybridbatterierna? Jo, det är inte bara storleken på dem, utan det är också effekten i dem. Vi kollar här på vår lilla ritkunskap och ritar två stycken härliga diagram. Som ni ser att här har vi effekten, här har vi tiden, vi gör ett likadant i sidan, tiden och effekten. Ett vanligt metallhybridbatteri levererar sin strömstyrka ungefär så här. När du trycker på din avtryckare, då ser man hur strömvågen går på, whoop, och sen så börjar den sega ut och sen så har den sin peak och sen så går den neråt igen. Bättre än så där blir det inte. Medan ett lipobatteri levererar allting på en gång, full speta hela vägen och slutar direkt när du har tryckt eller släppt avtryckaren. På det sättet så kan man nästan säga att det här är som ett Duracell-batteri. Allt eller inget, tuta och kör som kaninen brukar säga. Så att det här är anledningen varför du ska välja ett lipobatteri. Snabbare respons, bättre jämnare flöde av ström och direkt avslutning när du släpper avtryckaren. Det som är så viktigt med lipobatterier är just laddning och underhåll och så, av själva cellerna. Cellerna är gjorda av gasceller av någon form. Jag är ingen kemist, jag tänker inte gå in på det. Däremot så ska jag visa hur man gör när man laddar batteriet. Så om vi kollar ner här på våra batterier så ser ni att de två kablarna som är svartröda får man aldrig någonsin ladda i. Utan det här är någonting som du bara har som utström till ditt gevär. När du ska ladda ett lipobatteri så använder du den lilla lipokontakten. För den här kopplar du in till din laddare som en balanserare som känner av exakt vilken cell som behöver hur mycket ström och så vidare och så vidare. Så de laddar man alltid och aldrig i de här, för då kan du orsaka en batteribrand i batteriet. Varför man väljer då mellan en packbox eller alltså ett boxbatteri eller ett vanligt stavbatteri. Det handlar ju bara om vilken typ av gevärsmodell du har och hur mycket plats du har. Så de här funkar jättebra till Steyr-AUG-modeller eller de modeller där du har en packbox. Medan som här kan man lägga fint en kolv då, en cranestock eller en vanlig sådär. 11 volten, som jag sa, den är ju extremt rapp och god. Den kör man ju då när man vill ha extrem rate of fire. Ska du ha de här high speed, alltså modellerna du ska göra absolut värsta du kan hitta på, då kör man 11 volt. Men då måste du också se till att du har kuggar och pistonger som klarar av det här. Som ni ser, laddaren ser inte ut som andra laddare utan det är ju bara de här med stiften. Och då ser man till också att man har på 11 volten så är det 4 stift och på 7 volten är det 3 stift. Så man måste ha exakt rätt laddare till rätt batteri. Så man frågar sin lokala butik, Frysen Airsoft, vad man ska använda för laddare. I det här fallet är den här till den här. Det var allting om lipobatterier den här gången. Har ni några frågor så är det bara att kontakta oss. Annars ska vi se vad vi håller på med här borta. Bra det här! Och så tänker ni på säkerheten när ni laddar era lipobatterier, ja, så vi inte bränner ner någon villa i förort. Nej. Det har ju hänt förr, har jag hört talas om. Henrik, lugna ner dig. Ja. Lägg alltså inte batterierna i sängen, se till att inte lämna dem oövervakade. Skaffa gärna en lipo på som du får tag i. Jag har tyvärr ingen att låna ut, men kolla! Kolla vad du kan hitta. Vad ska vi göra nu? Nu är det dags för den stora utmaningen!
back to the studio. Nej, det säger man sen. Nej, det säger man sen. Out nu. From the studio. Out from the studio. Out let's from the go. Studio. Hey, let's go to the challenge. Dagens utmaning är helt fantastisk. Vi ska köra bull med Thunder B-granater mot Barry. Va? Hur coolt är inte det? Vi ska försöka kasta de här Thunder B-granaterna som är CO2-drivna och säger mot Barry som står där borta. Problemet är att det har en sån här jävla flimsig vägg i vägen, så vi måste lobba den så. Och så måste vi tajma in där med sprängtid och allting, och headshot är ju nästan till omöjligt, men jag ska lyckas. Måste börja med att trashtalka den här jäveln. Barry måste få så mycket gäng så det finns inte. Hans lilla karbinhak, hans fluffiga jävla smile. Ska bara spränga skiten nu då. Vad är hans plast? Är av hård plast? Så att inte han spräcks. Vi har alltså förberett det här. Nu är matchen igång. Nu är matchen igång! Du är laddad. Jajamän! Han är farlig. Jag tycker Robert får äran att börja. Ska jag börja? Ja. Fuck Thunder B motherfucker. Kör vi. Dra sprinten. Ja, munnen. Nej, jag håller för honom. Okej, jag har väl chans att vinna den här matchen. Robert small 4 meter från målet. Dra sprinten. Släng sprinten. Ah, så vill jag inte träffa någon balk. Vänta nu. Shit. Barry! Ah, Barry! Fuck, motherfucker. Svårt. Kids, don't try this at home, okay? Don't try this at home. Om ni hade känt hur det doftar, så doftar det choklad. Barry, jag förstår att du känner dig skakad. Det är en hemsk upplevelse. Det var en jävla tur för dig att vi inte var bättre på att sikta. Alltså, fan, hade du mutat domaren, eller? Ja, visst, det var domaren som hade stoppat i en massa pulver i din påse. Det var en jävla banan, lina så, som hon åkte med som en kartongväg hela vägen. Men alltså min kastades naturlig väg. Ja, jag kallar dig en fuskare, jag kallar mig själv en vinnare. Ja, alla vet ju att jag vann. Och Barry överlevde, för tyvärr var vi så jävla dåliga på att kasta granaterna. Thunderbees, livsfarlig granat, men sjukt så rolig. Ja. Samt som våra rökgranater. Jajamän, jajamän. Segerkyss till mig. Tillbaks till studion. Tillbaks till studion! Vi är tillbaks från den livsfarliga miljön på banan med Barry. Vi är i studion igen. Tack så hemskt mycket för att ni tittat den här veckan. Nästa vecka kommer det komma ännu fler galenskaper, så det är bara att följa oss på Facebook, YouTube och alla andra spännande ställen där ni kan hitta oss. Tack så hemskt mycket för att ni kollat den här veckan. Ha det så gott. Hej. Ja, vi är glada här.